Gärna, och välkommen till en ny video där jag idag kommer att ta upp ett ganska så hett ämne efter den gångna veckan. Där är en fråga om Stefan Billborns vara eller icke vara i Hammarby efter den mediokra insatsen man gjorde mot AIK den gångna omgången. Jag personligen kände att ta upp det här själv i tanke på att jag själv personligen är bajare. Så det slår mig lite extra nu när min klubbs tränare möjligtvis kan vara på väg ut. Innan vi börjar med videon så kan ni, om ni gillar den, gilla, prenumerera. Och om ni vill att jag tar upp flera ämnen i Allsvenskan och diskuteras i framtiden, så kan ni gärna lämna en kommentar och säga vilket ämne ni skulle vilja, så lägger jag till det på listan. Men jag kommer ta upp den här videon i tre olika kategorier. Vad som talar för att Billborn stannar, vad som talar för att Billborn lämnar, och så mina personliga åsikter om hela situationen. Som vi vet så den gångna omgången så mötte Hammarby AIK i derby i Friends Arena, där Bayern torskade 2-0. Där media gick ut och kritiserade Hammarby för att se valpiga ut. Och vilket jag personligen håller med om. Man såg inte ut av den där sista biten som klickade till för Bayern, framförallt offensivt. Och nu så har frågorna kommit fram om Billborn faktiskt är rätt man att leda Bayern till det där SM-guldet som man ändå söker. Och om jag ska ta upp lite saker som ändå talar för att Billborn stannar och kan vara rätt man för att leda Bayern till det här SM-guldet, så ska vi tänka så kort tillbaka som Svenska Cupen i år, där han ändå har lyckats leda Bayern till final av Svenska Cupen mot Häcken efter att ha haft en väldigt intensiv match mot AIK som kunde ha slutat hur som helst, där man till och med fick en man mindre. Man fick ett covid-utbrott i truppen där man blev borta i 2 veckor och fick till slut möta Trelleborg där man märkte att covid hade träffat dem illa, men där man ändå lyckades klara av Trelleborg på övertid. Och så till slut så vann man ett till Stockholmsderby mot Djurgården med 1-0, där Djurgården dominerade bollen väldigt mycket men inte lyckades göra mål, och Bayern var effektiva när man kom fram, vilket ledde till att han kom till final på Djurgårdens bekostnad. Så om något så kan man ju säga att han har ändå en ganska nylig succé med laget, där man ändå kan säga att det hjälper hans case att kunna stanna i klubben som det ser ut just nu. Och som en andra positiv sak som kan tala för att Billborn stannar är något som är lite längre tillbaka, men 2019-säsongen. Ni vet den där jättesuccé-säsongen när Bayern kom trea, gjorde sin bästa säsong sedan 2006 och lyckades nå Europa tillsammans med att ha lyckats slå ett målrekord i Allsvenskan och bara var en poäng bakom ett SM-guld. Och då bevisade ändå en oprövad Billborn som han var lite under den punkten att han kan vara en tränare för framtiden, att han var en tränare som var rätt man på rätt plats vid rätt tillfälle och fick fram absolut det mesta av spelare som Nikola Djurdjic, Mohamed Tankovic och Alexander Kacaniklic. Och det i sig själv kan tala ett starkt språk att han har förtroende från Jesper Jansson och kan vara nog för att hjälpa till att kunna se en framtidsvision med det laget han har nu, i tanke på att han ändå har pjäserna för att kunna skada de stora lagen och kanske nå långt om man hittar form. Så som ni hör så har ändå Stefan Billborn en hel del meriter att luta sig tillbaka på som är väldigt attraktiva för ett lag som Hammarby som inte har en enorm vinnarkultur i sig, men har en vilja att skapa det med Stefan Billborn som är ändå en relativt ung tränare om man ser över alla tränare i hela Allsvenskan. Det finns en hel del som jag kan säga talar för honom, men om vi ska börja gå in på de anledningar som säger varför han inte kommer att klara och vara kvar, kan det se lite mörkare ut för honom plötsligt. Och den första anledningen som kan tala emot Billborn att han faktiskt kan vara rätt man för jobbet är 2020-säsongen. Som vi kommer ihåg så förra säsongen så var Hammarby kanske den absoluta guldfavoriten tillsammans med Malmö FF. Man var tippade att kunna rida av ett fantastiskt 2019 och kanske göra mål vänster och höger även fast man förlorade Nikola Djurdjic. Men som vi alla vet så utegick succén och genom säsongen så såg det igen ganska så valpigt ut. Man kom till slut 8 i tabellen, vilket för ett lag som var tippade att kunna vinna SM-guld är ett enormt fiasko. Och
Redan då så kunde man se tendenser av folk som ville ha Billborn ut ur klubben bara för att han fick verkligen inte kunna få ut det bästa av laget när det verkligen gällde. Framförallt om man kollar på båda derbyna mot AIK, roligt nog, när Bayern kanske gjorde sina två absolut plattaste matcher över säsongen. Och nu efter en till torsk i derby mot AIK så har frågan återigen kommit upp om Stefan Billborn. Och det har varit en lite av en fiaskostart på den här säsongen. Inte lika illa som Häcken kanske. Men man är bara en seger bättre än Häcken som medan jag spelar in det här. Och såklart, återigen så var Bayern tippade att kunna inför den här säsongen klättra i tabellen i alla fall. Inte att vinna SM-guld, men att kunna kämpa i topp 3 om att kunna vara i Europa. Men en seger på två matcher, även om man ska säga att det har varit tuffa motstånd med bland annat Malmö och AIK borta, är fortfarande inte godkänt. Framförallt när man ser så omotiverad ut mot ett AIK som är menad att vara en av Hammarbys absolut största rivaler, vilket alla som bor i Stockholm vet och till och med följer allsvenskan. Så för fansen så är det så enormt frustrerande att kolla på ett lag som inte ser ut att kunna få ett sista biten av motivation för att kunna köra över AIK, som såklart man som rivalklubb vill göra. Så man kan säga, om Svenska Cupen har varit en jättesuccé för Bayern, så har allsvenskan 2021 varit ett enormt fiasko för Bayern så här långt. Eller kanske inte enormt, men det är under vad man först förväntade sig, om man säger så. Om jag personligen skulle säga vad jag tycker om den här Stefan Billborn situationen, så kan man nästan jämföra den med Andreas Alms situation i Häcken, som många till och med har gjort den här gångna veckan. Att det har varit en fiaskostart den här säsongen, är det kanske dags att lämna. Jag kan se varför folk jämför, men om jag ska säga vad jag tycker, så tror jag att Andreas Alm ligger klart säkrare än vad Stefan Billborn just nu. Men det finns en stor skillnad som separerar de här två situationerna, och det är att Stefan Billborn har redan haft ett 2020 där man var tippad att vinna SM-guld, precis som Häcken är i år. Och det blev, vi vet hur det blev. Och nu så är det inte en jättestart på den säsongen som kommer efter heller. Nu vet vi att Billborn, han har definitivt klart mindre tid än Andreas Alm och faktiskt klara av rädda jobbet. Men klart, skulle Andreas Alm fortsätta med en sån här form att vara i botten till mitten av allsvenskan när man var tippad vid SM-guld, så kommer han möjligtvis kunna hamna i en liknande situation nästa säsong. Men om vi bara ska fokusera på Billborn här. Om jag personligen skulle säga min syn på hela den här situationen, så jag skulle inte vara emot om han lämnar, men jag ser också styrkan i att behålla honom. Han har gjort det tidigare med Bayern. Om man kan lyckas göra igen så kan Bayern se riktigt farlig ut. Men en sak som slår mig lite med Billborn är att det känns inte som han som tränare riktigt lyckas få ut den där sista lilla biten av sitt lag för att kunna gå in och vinna varje närkamp. Om vi återigen tar upp det där mot AIK, där AIK vann matchen, tror jag var att de var klart bättre i att vinna närkamperna, för de såg mycket hetare ut och de ville det mer än vad Hammarby gjorde. Det var bara ett fåtal spelare i Hammarby som jag kan säga genuint kämpade för dem. I Fjolusson framförallt, men även Ludvigsson. Jag kan väl säga att Selmani kämpade, men han lyckades aldrig riktigt komma in i matchen på det sättet. Om något så kan man se poängen att Stefan Billborn lämnar i tanke på att det känns lite som att han har sakta men säkert börjat tappa omklädningsrummet lite, om ni förstår vad jag menar. Men om jag personligen skulle ge honom ett fönster att rädda upp det här, så skulle jag säga att om man ändå kan göra en okej form fram till EM-uppehållet i runt efter omgång 8, tror jag det är, då tror jag han får i alla fall efter Svenska Cupen finalen på sig, i tanke på att han ändå har lyckats ta sig dit. Som helhet tror jag att han är säker fram till efter cupfinalen i alla fall. Sen hur går efter där? Säg om Bayern sen kommer tillbaka och har typ 3 raka förluster och kämpar där mellan 10:e och 8:e plats ungefär, då tror jag att hans tid i Bayern kan bli förbi. Och det är för att nu har Bayern kommit till en punkt där man måste börja tänka lite på att prestationerna spelar en stor roll också, och inte bara sentiment. Visst, vi uppskattar enormt vad Billborn har gjort för den här klubben. Vi kommer framförallt ihåg 2019, målrekord, fantastiskt spel, allt vad det gäller, framförallt mot hösten. Men det är vad jag tycker. Ni får gärna säga vad ni tycker i kommentarerna i den här videon.
Men det var allt jag hade för denna video. Om ni gillar den, kom ihåg att prenumerera och gilla videon och dela den vidare så att det hjälper kanalen att växa. Om ni inte gillar den så kan ni dislika och lämna en kommentar varför ni inte gjorde det så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.